22.07 eller 22.33. Louise har en vilopuls på 65 slag per minut. När hon tränar ökar pulsen. Hur stor är ökningen i procent då pulsen är? Så vi ser. Hoppas att vi klarar oss allting på den här sidan. Då ska vi titta på A. Gamla värdet. Nya värdet. Skillnaden. Och sen förändringen räknar vi här. Ändringen. Så, gamla värdet. 65 och 90 slag per minut. Oj, oj, oj. Vad blir det? 25? Nej. 15 blir det, va? Plus 15. Nej, 25 ska det vara. Okej. Okay. Skillnaden är 90, så tar jag med 65. Det är 25. Hoppas jag. 80, 90, ja. Förändringen blir det. Skillnaden dividerat med det gamla värdet, alltså 65. Vad blir det då? 5 med 5. 5, så 5 av 11. Nej, 13. Ja, 13. Så 5 dividerat med 13 blir det. 5 dividerat med 13. Eller om ni är inte säkra så 25 dividerat med 65. Det är också okej. Ni får också cirka. Inte exakt. Cirka. Jag tar 3 decimaler. 3, 8, 4. Nej, 5. Jag multiplicerar med 100%, så förändringen blir 38,5%. Ärenbok, vad säger? Cirka 38 säger ärenbok. Okej, så förändringen. B, ska ta en annan penna. B där. Gamla värde, det är fortfarande 65. Nya värde den här gången är 130. Oj, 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 oj. Det är dubbelt så mycket. Så skillnaden är 130. Så tar jag med 65. Då får vi 65. Så förändringen. Ändringen. Så får vi 65. Skillnaden alltså dividerar med gamla värdet som är 65. Så får vi 1. Multiplicerar vi med det med 100. Så får vi 100%. Vi tar C. Vad är det? 150. Så har vi gamla värde och det är fortfarande 65. Så nya värde skriver jag bara här nu då. 150. Så har vi skillnaden. Är lika med. 150 så tar jag med 65. Det blir 85 då, hoppas jag. 85. Så förändringen. Är lika med. 85, dividerar med 65. 85 dividerar med 65. Så har vi 1,308. Multiplicerar vi det med 100%. Så får vi 130,8%. Eller cirka 131 kanske. Ja, ärendbok skrev 131. Okej, ska vi ta A. Kanske en annan penna. A där nu då. Ska räkna förändringsfaktor. Alltså FF skriver jag för förändringsfaktor nu. Så nya värde. Kanske det var för lång. Nya värde är i A. Det var 90. Gamla värde är 65. Så 90 dividerar med 65. 1, cirka då.
35. Multiplicerar vi det med 100% så får vi 138,5%. Så förändringen nu då. Ändringen. 138,5% subtraherar med 100 så får vi 38,5%. Så har vi att vi fick exakt samma där. Detta B. B där. Förändringsfaktor. Oj. Är lika med. Vi har 130. Det är där med 65. Så får vi 2. Multiplicerar vi med 100% så får vi 200%. Det är dubbelt så mycket. Det är därför jag kunde redan. Så förändringen. Ändringen blir det 200%. Subtraherar med 100%. Så blir det 100%. Som vi har fått här. Så ökningen blev 100%. Dubbelt så mycket. C. Så har vi förändringsfaktor. Är lika med nya värde är 150 nu. Dividerar med 65. Så 150 dividerar med 65. Så får jag 2,308. 2,308. Cirka allt den här är cirka. Kanske. Cirka där också. Multiplicerar vi med 100% så får vi 230,8%. Så förändringen nu. Är lika med 230,8%. Så drar med 100%. Så får vi 130,8% som vi har fått här också. Så det spelar ingen roll vilken metod vill ni använda.